dagens lista. 1. Lennart kan göra vad som helst, när som helst och hur som helst. Men han måste ha skrivit upp det på sin lista. Lennart skriver listor. Listor tycker han är bra. Listiga små listor. Listor på allt så att allt blir bra. Det är roliga ord, till exempel knickedick, alabaster och kajak. Listor måste Lennart ha. Nu ska ni få se teater. Dramatik ska ni nu få se. Av Lennart och hans listor. Listor på allt så att allt blir bra. Vilken var? Oskar! Ja, alltså det är slut nu.